Hej! Rocha Telo här och välkommen till distinktionen ypperlighet. Distinktionen ypperlighet syftar på ett förhållningssätt till saker som utmärker sig för att vara ypperliga, förstklassiga eller till och med magnifika. För att någonting ska vara ypperligt så ska det vara både helt och komplett. Och det ska inte sakna någonting, utan det ska verkligen vara 100%. Och ett ypperligt beteende eller ett ypperligt resultat är någonting som du kan ha som vana. Om du gör någonting gång på gång med intentionen av att få ett ypperligt resultat varje gång, så kommer du successivt bygga på en ypperlig vana. Och du kommer få ypperliga resultat gång på gång. För att dra ett exempel till ens vardag så skulle det kunna vara att du har fått maxbetyg i alla dina ämnen i skolan. Du har dessutom fått extra poäng, du har gjort volontärarbeten och du har framförallt fått fantastiska omdömen av dina lärare. Tack vare det här resultatet och det här ypperliga resultatet så har du nu möjligheterna att söka till det du vill förmodligen. Ett annat exempel skulle kunna vara att du sätter upp egna mål och kriterier. Du sätter målet av att du ska springa minst 1 mil på max 1 timme. Skulle du springa 9999 meter, vilket är strax under 1 mil, på 1 timme och 1 minut, så är det inte ett ypperligt resultat, utan det är väldigt bra, men det är inte ypperligt. Det är inte förstklassigt och det är inte ett magnifikt resultat. Skulle du däremot lyckas springa dina 10 000 meter eller 12 000 meter, alltså 1,2 mil på 58 minuter, så är det ett ypperligt resultat, för då har du både lyckats nå dina resultat och du har till och med krossat dem. Du har gjort någonting utöver dina krav. Det är ett ypperligt resultat. För att det här ska sätta sig i praktiken om att du gör den till en vana, så skulle det första kunna vara att du lyckas med skolan, och på fritiden så lyckas du springa den här milen inom den här tidsramen, och du lyckas med de här resultaten gång på gång, och successivt kommer det sprida sig till att göra saker perfekt i jobbsammanhang, i privatlivet och dessutom när du är ute och går och bara viftar med armarna. Gör du det med ett perfekt och ypperligt resultat och siktar på ett perfekt och ypperligt resultat till att spegla den utstrålningen du vill nå, och människor börjar ge dig responsen av att wow, du beter dig på det sättet som du strävar efter, så kommer du känna ett ypperligt ansvar och du kommer känna en ypperlighet och förstklassigt beteende. Du kommer få din stolthet, för du kommer känna dig stolt, du kommer känna dig hel för du har uppnått de mål och kriterier som du har satt upp för dig själv, och du kommer känna dig fri. Jag önskar dig all lycka mot din framgång, och jag hoppas verkligen att det här gett dig den kunskapen och den kompetensen du behöver för att nå det. Tack för mig, mitt namn är Rocha Telo. Tack!